God dag, god dag. Det här, nu är vi på tomten i Huddinge. Och här är årets höstpotatis. Måste vara några kilo. Jag la upp den på den här ställningen och tvättade den från jord och sånt skräp. Det här med lite färgningar, konstiga grejer på, det är från förra året. Man ska alltså inte låta potatis ligga kvar från året dessförinnan. Här är vår grill här. Det är lördag den... Vad är för datum idag då? Ja, jag har. I alla fall första lördagen i september. Här är mor och jag och håller på. Så här ser det ut här. Nu har vi plockat bort potatis. Den här potatisen som ligger här mitt i gången, det är förra årets potatis. Jag har plockat ut med en massa konstiga märken på. Den ska jag tvätta alldeles strax. Sen hade vi bönor här. Och här är mor som håller på med några saker. Imorgon snittar kanske som mamma. Det är gasmum. Okej, jag ska trampa här sen. Ja, här slänger vi alla våra rötter och sånt där till potatisen. Oh, här är en groda. En groda. Ova žaba beše tamo, ona se preselila da ne... A? Tu radi i na sebinu, pregazi i gotovo. Znaš, kad vidiš žabu, ovo znači sreća. Znači čula to? Ne, znam ja to. Jesa, znaš. Nema se en gruda, betyder man o tur. Mm. Tak, tur, gruda. Sa strane i na sredinu na gazi, pa na sredinu. Pa na voli ovo zeleno. Det ser kao kutsits. Groda måste gilla alla de här gröna bladen här för att perfekt grodhus. Så kanske den kan äta tomat. Alltså jag menar potatis. De här potatisbladen. Blast som det heter. Här är den här myskopotatisen. Ja, det här var ganska bra just här, men om det andra, titta på den här. Så. Oj, den här var ännu värre. Jag vill bara se vad man har. Nej. Ja, här har vi några kvar. De ska dragan få plocka upp när han kommer alldeles strax. Där borta har vi lök. Solrosor. Oj, här är tomaterna. De hinner, kommer aldrig bli röda. Det är för kallt. Sent. Jag vet inte för en stund. Så jag ska gå på listan. Det är så jag ska gå på. Ta mig gården nu. Ja, nästan i vidin kommer ramno, gled. Ni baš gore dole da. Pa ja sam perfektno uradio, ti si ga samo još malo više perfektno uradila, tako? Pa dobro ti spad, naravno. Ja. Jag krattade här, sen morsan krattade om det för det skulle bli ännu mer perfekt. Plus även några potatisar till, jag ska ta med och tvätta upp. Nu ska vi ha lite kaffe, vi ska se om vattnet kokar. Här är min lilla högtalare, jag hade kopplat till mobiltelefonen innan här. De blådårar borta som börnar på motorvägen. Nej, vattnet tog alldeles strax. Så här ser vi in i friggeboden. Vi har ett element här som går på vintern. Det är kallt. Så det ska bli alldeles för fuktigt. Allt av tre sprickar sönder. Här kan man sitta och ta det lugnt. Går en elskåp. Fönster. I stål, Lazis. Ta till mogadorna sen. Ja. Jag hittar på saker att göra hela tiden. Det är hon bra på.
inspelad på tomten i Huddinge år 2013, september. Första lördagen i september månad år 2013. Tack, slut.